Att slita. Att slita. Att slita. Sliter. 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 Slet. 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 Har slitit. Har slitit. Har slitit. Att slå. Att slå. Att slå. Slår. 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 Slog. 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 Har slagit. Har slagit. Har slagit. Att slåss. Att slåss. Att slåss. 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 Slogs. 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 Har slagits. Har slagits. Har slagits. Att släcka. Att släcka. Att släcka. Släcker. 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 Släckte. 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 Har släckt. Har släckt. Har släckt. Att slänga. Att slänga. Att slänga. Slänger. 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 Slängde. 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 Har slängt. Har slängt. Har slängt. Att släppa. Att släppa. Att släppa. Släpper. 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 Släppte. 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 Har släppt. Har släppt. Har släppt.
Att smaka. Att smaka. Att smaka. Smakar. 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 Smakade. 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 Har smakat. Har smakat. Har smakat. Att smyga. Att smyga. Att smyga. Smyger. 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 Smög. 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 Har smugit. Har smugit. Har smugit. Att smälta. Att smälta. Att smälta. Smälter. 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 Smälte. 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 Har smält. Har smält. Har smält. Att smörja. Att smörja. Att smörja. Smörjer. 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 Smorde. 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 Har smort. Har smort. Har smort. Hej, mitt namn är Hassan och det är jag som producerade denna video. Jag är jätteglad att ni tittade på videon. Jag hoppas att ni har lärt något bra. Besök gärna min hemsida svenskaswedish.com eller titta på min YouTube-channel youtube.com/svenskaswedish eller gilla min Facebook-sida facebook.com/svenska1000. Hi, my name is Hassan. I made this video for you. I'm very happy that you watched my video, and I hope that you have learned something new and useful. Welcome to my website svenskaswedish.com or my YouTube channel youtube.com/svenskaswedish or like my Facebook page facebook.com/svenska1000. Have a nice day. Bye.